så jag började växa av det här och jag bara, vad helvete som händer? Så det är storm. Det pissar ner på ett sätt. Alltså jag har aldrig varit med om ett sånt här jävla väder. Alltså det regnar liksom in i duschen. Nu har precis börjat lugna sig lite grann. Det är liksom blött. I hela duschen. Och då är det ändå tak in till duschen. Så god morgon från Bali. Idag är det fredag. Och jag skulle iväg på pink dinner ikväll. Så förhoppningsvis så har det här lugnat ner sig fram tills dess. För det här var ju wow. Ja. Intensiv regn om man säger så. What the fuck? Så jag har liksom övervägt flera gånger om det verkligen är värt för mig att ha ett kök. Alltså på Bali du kan ju få mat hela tiden. Men det är exakt sådana här dagar jag menar varför det är bra att ha ett kök. För nu är det liksom, det regnar liksom in på min lilla innergård och det är blött på golvet. Men jag vet ju också från erfarenhet att när det är sådana här dagar på Bali, då är det ingen som vill leverera någon mat. Och sen restaurangen på det här stället inte är öppet, så är liksom det här den maten jag kan få. Så jag är ganska nöjd när jag står och gör mina favoritpannkakor som jag har gjort de senaste dagarna. Och jag har ägg och bröd och ja, jag klarar mig. Alltså, jag skulle lätt kunna klara mig ett par dagar i sånt här väder utan att behöva liksom lämna. För att jag har så mycket mat hemma liksom. Så det känns ju i alla fall skönt att veta. När man känner, klockan är snart 2. Det är 5:55. Jag har inte gjort någonting. Jag har legat i sängen. Och jag har beställt hemmat. Jag var lite besviken. Jag beställde kött med ris och stekt ägg. Och på bilden så var det massvis med sås. Jag kan säga att det var absolut ingen sås. Den kom fram, så var väldigt ovärt tycker jag. Se. Så ja, jag är ute och går. Jag har med min tvätt. Jag ska till ett ställe som har den här klart på 3 timmar. Tänkte jag, skitsmidigt. Så jag går iväg med det och sen åker jag iväg och gör någonting en stund. Så behöver jag köpa med lite mer bananer hem. Jag ska på bananer till mina bananpannkakor. Det är ett stort jävla hotell här också. För det mesta så är det liksom privata villor, men det här är ett stort jävla hotell. Det är inte så många i det här området, men någon måste ju ha det också. Och det finns jättemycket fina villor här. Här har vi villa Kiki. Man ser inte så mycket av dem, man ser ju nästan deras på utsidan. Men några av dem är riktigt bra gjorda. Men nu verkar det så att alla hundar sover i alla fall. Det brukar vara mycket hundar här på kvällarna som är ute och skäller när man kommer åkandes. Villahunden heter Jingo säger jag. Han har skällt på mig några gånger så säger att det är Louis hund som de har tagit in som villahund. Jag bara, ja. Men ja, vill ni ha så finns det att hyra. Till och med att köpa. Tekniskt sett så köper du inte mark här, du hyr. Du liksom signar upp dig själv på ett 30-year lease. Den här handleden är jättefin. Så du hyr marken där villan liksom står på i 30 år. Sen behöver du betala en avgift för att hyra 30 år till. Och här håller de på och bygger. De började det här väldigt, väldigt nyligen. Jag har ju fattat att det ska bli någonting mer här bredvid stora berget med skräp. Som han står och rotar i. Så ja. Så det är lite så det funkar. Alltså, vill du så här, köp en stor jävla villa på Bali, absolut.
och betala jättemycket pengar. Du måste hyra marken. Så om du inte betalar då efter 30 år, då går marken tillbaka till Bali. Så att de kan sälja den igen. Oavsett om din villa står på den eller inte. Så det är så det funkar. Men är du liksom svensk och bor hemma i Sverige, då kan du ju antingen hyra ut den medan du inte är där. Eller om du vill vara där hela tiden, så är det ju väldigt enkelt att bara jobba digitalt och spara undan de pengarna på så sätt. Så det finns sätt att göra det på. Men ja, jag har inte så mycket erfarenhet av det. Det är det lilla jag har fattat det som. Så det är konstigt att det stod till salu istället för for rent. Så ja, och du kan liksom inte äga marken, du kan bara hyra. Som jag har fattat det som. Och för en gångs skull så tänker jag att jag kan gå. Inte för att det kostar mig så mycket pengar. Det kostar typ 7 kronor att åka någonstans. Men minimum är ju också 7 kronor. Så spelar det liksom ingen roll hur långt jag åker. Nu ska jag inte åka så långt. Första gången tänkte jag. Så ja, vi är bara ta lite promenad. Så har vi grabbarna som alltid sitter här. Jag vet fan inte vad de gör för någonting annat. De sitter här varje dag, hela dagarna. Så. Och här står det kossor längs vägkanten. På ytterligare ställen det står till salu typ. Som jag har fattat det som. På Bahasa. Så här är liksom så du kan hyra. Just nu är det träsk. Det regnar så illa. Men ja, här kan du hyra. Om du är sugen på det. Här är det 2 stycken kor. Jag tror inte de ingår i hyran. Och så har de ju även... Det här stället har de också börjat fixa på nu. Så här ska de också bygga villor. Så de passar på. Finns det utrymme att bygga på, då bygger de. Ja, här sitter jag och läser min bok och skaffade precis försäkring. Så jag bevittnade precis en olycka nere på gatan där en bil körde på en kvinna och körde över hennes fot. Och han fick backa bilen för att hon skulle hjälpa henne ur. Alltså det var verkligen, jag sitter liksom precis vid kanten och ser det här. Nu har jag flyttat så jag hamnade mitt i solen. Och jag bara, nej alltså, fan stackare. Så hon skrek inte ens. Alltså hon såg nästan halvt avsvimmad ut. De fick liksom bära henne därifrån. Jag bara, Så ja, det slutade med att det var ju ett par som satt bak i bilen. De plus de som jobbar här där nere då bar in henne i bilen och förhoppningsvis är de på väg till sjukhuset med henne nu. Men alltså hennes fot var blå och vit. Jag såg inget blod i alla fall, men ja. Jag skaffade precis försäkring. Jag har väl dragit på det lite för mycket. Jag skulle egentligen skaffat det 1 juli. Men har väl bara glömt det och sen påminde Eve om det och sa men jag ska fixa det. Och så har jag glömt det igen. Så nu har vi fixat Safety Wing. Kostar mig 650 spänn i månaden. Men då la jag till elektronik eftersom att jag har ju mina grejer. Så jag bara okej. Så ja. Fy fan vad hemskt. Alltså stackars människa. Så jag bara nej okej, försäkring. Jag skaffar det nu. Men här sitter jag i alla fall. Och det här stället är så himla fint. Det heter Hatt. Jag har haft en frukttallrik, sitter med en kaffe, läser och bara tar det lugnt. Jag har levat in min tvätt så jag väntar på att den ska bli klar. Så får vi se lite vart dagen för mig. Det är ju det här Girls on Bali Connect-grejen ikväll. Pink Ladies Night liksom. Men jag får liksom ingen information så jag vet inte om de håller på och försöker göra en plan eller om de är liksom hemliga med det. Men ja, det är ju några timmar kvar tills middagstid liksom. Den är 20:03 nu. Så de har ju tid på sig att bestämma sig vad vi ska hitta på för kul. Så ja.
Jag sitter här och bara njuter. Det här var så välbehövligt. Och tack Ebbe, det här var det bästa tipset någonsin. Så här inne har jag precis varit. Och alltså, the glow. Jag mår så bra just nu. Jag gick in för en facial, en organic detox facial. Och jag mår så bra just nu. Det var så gött och så välbehövligt. Så klockan är nu 17:21. Och jag ska 18:00 vara på plats. Så ja, vi åker för nu är det bråttom. Bilen stoppar hela trafiken. Jag ville peka finger. Aha, very fancy. Thank you. Oh, thank you. Okej, jag är bara 13 minuter sen, men ja, till mitt försvar. Min facial drog ut på tiden och det var inte lätt att hitta hit med trafiken. Så ja, förhoppningsvis är jag på rätt ställe. Jag tror det i alla fall. I haven't done it for ages, but I'd love to get it done. I had a camera as well. Sorry, what's it called? Så kom jag bokstavligen precis innanför dörren. Jag har också lämnat min lägenhet i ett enda så jävla kaos. För att jag åkte ju på min facial efter att jag var suttit och läst och bara kastade allt. Jag försöker ändå hålla det ganska så cleant när jag är här för att jag hatar att städa. Så läppglans. Försöker hålla det fint så mycket jag kan. Och att jag har sminkat mig för andra gången sedan jag kom till Bali. Men jag kände det, vi skulle vilja ha en tjejmiddag med de här tjejerna. Så vet jag att det finns flera av de här tjejerna som verkligen gör sig i ordning. Varje gång och kommer hit och ser ut som modeller. Och jag kände att nej, någon gång måste man ju se lite fixad ut också. Så det var gött och trevligt att få umgås med dem. Så nu ska jag bara städa i ordning det jag kan. Jag vill hämta min tvätt också. Vilket jag inte tänker ställa mig och sortera nu. Så jag ska
ska vi bara lägga allting som inte ska vara i sängen bort från sängen. Så den här blir aldrig riktigt ren. Det är min solhandduk och den är liksom stained, nerfläckad av min solskyddsfaktor. Den kommer aldrig gå att få bort från. Men jag var också imponerad för jag släppte iväg den här på tvätt. Trots rekommendationen att inte göra det. Eftersom att de... vad heter det? Jag vet inte riktigt vad det är de använder. Men de gör någonting. Alltså jag tror att de använder... Vad heter det? Fan, jag tappar ordet helt. Alltså jag har kommit in i det här nu att jag pratar så jävla mycket engelska. Att jag kommer bara på alltså de engelska orden. Och det känns så jävla töntigt att säga they are steaming them. Ångar dem. Iron. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Jag är helt loss på den fronten. Men så ja, de gör det och det brukar förstöra kläder lite grann så jag var så här skeptisk. Men jag hade alltså typ 3 jättestora fläckar liksom på sidan, mitten och på andra sidan. Och jag bara nej, jag måste göra ett försök. Jag får tillbaka den, fortfarande fläckar och jag bara... Så jag tog min jag har en sån här liten nagelborste som jag använder för att tvätta mig runt händerna. Jag tog den och så satte jag en vattenflaska under toppen och så jag skrubba. Och jag fick faktiskt bort dem, så jag är ganska nöjd. Så ja... Vi tog lite bilder idag, men jag tycker inte att jag blir så bra på bilder. Andra ska ta bilder, jag gillar bättre att ta bilder på mig själv. Så kanske inte världens bästa ljus här inne, ta med ett par bilder. Men vi hade i alla fall supertrevligt. Det kom lite nya tjejer till gruppen. De har ju så att alla som vill får komma liksom. Så det var ju... det var ju de här tjejerna som har hand om det. Och sen en tjej som var med första gången. Jag tror hon har missat ett tillfälle. Och sen var det en tjej som är kompis med de som har hand om det här. Och sen 2 nya tjejer. Den ena är från Australien, den andra är från Nya Zeeland men bor i Australien och Bali. Så nya tjejer, så det gillar vi. Vi bara satt och snacka. Och det här är lite kul. Kayla har träffat en kille. Hon har under den här veckan träffat en kille. Och det här är lite kul. För att hon vet inte vad han heter. Så hon var på ett ställe som heter Mexicola. Och den här killen kom precis då när de stängde. För han letade för sina kompisar. Men här finns tydligen i Seminyak och i Canggu. Så han åkte till fel ställe. Så han är dansk. 25 år. Jobbar som polis. Och bestämde sig för att han skulle stanna kvar och prata med henne. Och umgås med henne. Så han stannade kvar. Och de gick långa strandpromenader och de gick och köpte snacks och pratade till typ 5 på morgonen. Och de var så trötta att de bara åkte i sin väg efteråt. De har inte sagt vad de heter, så han vet inte heller vad hon heter. De har inte bytt något sociala medier-nummer eller ingenting och nu vill hon hitta honom. Och jag bara, okej, för att se hur enkelt det blir. Så jag har skickat till mina danska tjejkompisar och bara, hur hittar man en dansk polis lättast? Och de bara, Facebook. Jag bara, ja, jag vet inte vad han heter. Och vet inte heller vilken del av Danmark han är ifrån. För han sa det tydligen, men det har hon ju glömt. Så jag sa, ja, lycka till. Men jag sa det, gör en TikTok. När du letar efter honom. Hon har inte ens en bild på honom, det är ännu värre. Hon har ingen bild på honom. Och vet inte vad i Danmark han är ifrån, han vet inte vad han heter. Men hon måste typ så här, han är 25 år. Typ Middle Eastern. Jobbar som polis, har jobbat för militären. Har jobbat som det här och det här och det här. Och så förklarar han ser ut och sådana där grejer. Så det är så här, bara konstiga information som vi kan inte göra någonting med att göra. Så det bara, det var ju intressant. Så ja, vi ska se om vi kan hitta den här snubben. Hon sa ju det liksom att när jag berättade att jag är ju halvdansk. För alltså det här är så pinsamt. Men vi satt och pratade. Och så satt vi, hade 2 av tjejerna med sig sina kameror, Canon-kameror. Och det är såna här små digitalkameror. Och jag bara så här, nice. Jag bara sa det, jag blir nästan lite tänd på den här liksom. Nice. Så säger jag, I'm a photographer. Och Talia hör pornographer. Som att jag gör porr.
Och jag har väldigt svårt att höra ibland. Alltså jag har ju hörproblem. Alltså jag känner mig döv ibland. Och säger va? Hela tiden. Och i den här gruppen så tycker jag det är lite svårare. Speciellt då med att de är australienare, de har accent. Och överlag taliga hör jag sällan hon säger. För hon pratar så jävla tyst. Och alla är typ sådär jättechockade. För jag säger ju photographer, alltså fotograf. Och de hör pornographer, alltså porrstjärna basically. Och jag bara pratade om det så här, men jag gick i skolan för jag gick med i 3 år på gymnasiet. Jag är jätteintresserad, jag har 4 kameror hemma. Och de på riktigt tror att jag sitter och pratar om att jag brukar göra porr. Och när jag inser vad de faktiskt säger och jag bara nej. Alltså jag garvar sönder och jag bara så här, det här kommer bli en grej nu. Och jag sa det, jag bara, alltså jag hörde inte vad du sa riktigt. Så jag uppenbarligen, ja. Det var speciellt. Så ja, nu är klockan snart 10. Så jag ska väl ta bort mitt smink. Det känns tråkigt att jag liksom bara stressade på med allting. Men vi skulle ju ha pink night liksom. Så jag bara, ja, det var slänga på sig lite smink. Fort som fan. Jag hade bokstavligen typ så här 15-20 minuter på mig med mitt smink. Så jag hade gärna velat ha lite eyeliner, där det varit trevligt. Och kanske lite mer bling. Men jag fick göra det jag kunde med den sista tiden. Då tog jag med en Gojek hem. Och det var alltså världens roligaste Gojek-förare. Han sitter liksom och sjunger. Och han sjunger ganska så bra. Men det är så här, när han sitter och sjunger och slutar inte och jag försöker sjunga med. Och då sitter man och sjunger med och helt plötsligt så byter han låt mitt i allt. Och man bara, okej. Och han så här, det är så här uppmärksamhetskrävande. Och man bara, ja. Så han sitter liksom och sen när jag hoppar av och liksom ska gå därifrån, då fortsätter han liksom snacka. Jag bara, okej. Lyckligtvis kom ju Jingo, hunden, men han skällde inte. Men jag tror att det blev att han bara, nej men nu kommer en hund hit. Se, var är mitt örhänge? Där. Så. Jag är lite nervös. Ja, alltså det var en väldigt speciell dag idag. Så imorgon är, alltså jag har helt fuckat upp dagarna. Jag trodde det skulle vara torsdag idag. Jag bara, det är lugnt, det är inte förrän imorgon, det är den här ladies grejen. Så jag skickar in tvätten idag, och så, eller sedan idag eller tidigt imorgon. Så bara, nej, det är fucking fredag idag. Så ja. Den här veckan gick fort. Alltså det är bokstavligen, man tappar bort dagarna här. Nu blir det här jävligt långt klipp, men någon gång måste ni ju få lite längre klipp också. Jag vill ha väldigt mycket korta klipp nu. Men jag har också filmat mycket på det här stället som jag var på och fikade, åt fruktfat och kaffe och drack. Satt och läste min bok och det var supertrevligt. Jag ska lägga upp det på TikTok också. God morgon från Bali. Lördag. Alltså, ja. Jag vet inte riktigt vad som hände. Det gick fort den här veckan. Så jag har lite dåligt med planer överlag just nu. Jag har mycket av myggbett hela tiden. Jag har fler nu. Och jag gör allt för att försöka att bli av med dem. Jag har små rökelser och jag har små oljor som sprutas upp i luften. Jag har min egna spray och jag får ändå in mygg. Alltså bara nu när jag öppnade dörren till badrummet så råkade jag släppa in en mygga. De vill in hit. Så ja, jag ska spraya runt några varv till idag så att den rökelse in i toaletten. Varför ska jag med dem därifrån? Alltså jag blir inte av med dem. Jag är så uppäten. Alltså bara på min ena arm så har jag liksom hur många som helst. Alltså jag var ju på en behandling och hon bara, mosquito. Man bara, ja. Så jag har liksom, tror jag 4 stycken på raken. Det är helt otroligt.
jag är tydligen mumsigt snacks. Så ja. Har sovit lite halvbra i natt. Vaknade vi, jag gick och la mig vid typ 10-11 tiden, vaknade vi 1:30 och bara var så här, nu är dagen snart här, man bara nej. Så jag har inga planer än så länge. Jag vill åka tillbaka till stället jag var på igår, det här Hutt. Det var supertrevligt, supermysigt. Och jag insåg ju nu också att jag skulle köpa bananer igår så att jag kunde göra mer bananmakakor idag. Det gjorde jag inte. Så nu är jag så här, hur långt behöver jag åka för att få tag på bananer liksom. Så bara, vet inte. Så tror jag ska åka och äta frukost istället. Eller ska jag beställa, kanske. Det var länge sedan jag beställde hem en smoothie bowl. Så jag behöver ju bananer för att göra min smoothie bowl också. Så jag kanske ska beställa hem en, det var länge sedan. Det gör vi. Frukost har anlänt och jag beställde en extra stor idag. Jag var lite hungrig. Och sen har jag en kaffe på drottning här. Jag håller på att hälla över. Jag försöker få ur all smaksättning. Karamell. Det här är så enkelt. Med en hand. Så. Kaffe. Någon gång ibland. Börjar bli, nu när jag inser att det inte är kaffet som fuckar min mage, så jag vill ju dricka mer kaffe. Så jag försöker öppna den här också. Vi vet att det är ju alltid enklast när man inte har kameran i handen, så vi lägger den lite fint så där. Så. Gott. Den här är favoriten och den kommer fortsätta vara favoriten. Och med tanke på att båda grejerna tillsammans var extremt billigt. De har ju alltid sådär på att det är någon kampanj eller någon rabatt. Så det blir ju alltid mycket, mycket billigare. Så vi kollar vad det här kalaset kostade mig idag. Så en extra stor plus en kaffe kostade mig 57 kronor och 24 öre. Så ja, ganska billigt. Så får vi se vad den här dagen för mig. Det är typ lite sol, lite blandat. Jag tänker att jag eventuellt åker ner till stranden och lägger mig i solar och badar idag. Vi får se. Ja. Hitta mig ett hus att ligga på. Jag gick till Oskar, fast han är inte här idag. Men de hittade en bädd till mig ändå. Så här ska jag ligga, tänker jag. Det blåser lite grann och det är lite vågigt. Och jävlar. Så det blir... när man badar då är det knappt upp till knäna idag. Här kan man ju hänga lite en stund. Får vi se hur länge jag är kvar här. Jag tar med min kaffe från frukost. Kan man ligga och lyssna på vågorna en liten stund. Kanske köpa en ananas om det kommer någon. Vi får se. Klockan är 4:15 och jag är fortfarande på stranden. Jag har en geting. Han vill åt min mat, så jag har precis köpt mat. Jag har ätit en ananas och druckit en kokosnöt och ätit ur den. Och det är allt jag har haft sen frukost. Så jag är lite hungrig. Den här är väldigt intresserad av min mat. Oj. Så jag har beställt nudlar med räkor. Vi får se om det är något att ha. Jo, men det här ser väl trevligt ut. Jag är så hungrig så jag skiter i om det här är jätteäckligt. Jag kommer äta det ändå. Men det är ganska så trevlig utsikt. Jag har jävligt gött. Jag känner att jag har fått lite färg idag. Jag har legat ute hela dagen nu verkligen. Jag kommer hit typ 12. Så ja, jag tänker att jag ska sitta här, äta och sen kolla på solnedgången. Får vi se vart jag hamnar sen.
efter att ha tillbringat drygt 5,5 timme då på den där solstolen så kände jag att nej, nu räcker det. Nu är det dags att röra lite på sig, så jag tar en promenad. Vi får se hur lång det blir. Jag svettas. Men ja, om det är någon typ av promenad jag tycker om så är det de på stranden. Med den här utsikten. Så vi får se hur långt det blir. Jag är liksom lite småhungrig fortfarande efter att ha ätit min försenade lunch. För den var inte en stor portion. Nudlar brukar heller inte vara någonting som man blir jättemätt på. Men jag tar mig lite promenad. Kanske stannar om någon säljer majs. Det är gott. Så ja. Vi tar en liten promenix. Fan vad skönt det är ute nu. Jag höll på att gå rakt in i deras mål här, så får vi gå runt. Väldigt sådär när folk är ute och springer också. Aldrig riktigt förstått mig på fotboll, men jag gav upp och satte mig ner. Inte ett bra ställe tyckte jag. Men det är också 100 personer här som har sin små fotograferingar och ska ta bilder. Jag tänker att det är bara skönt att sitta här och kolla på solen som just nu är som en stor orange apelsin. Och det är så mycket hundar här också. Jag har en liten Pomeranian bebis här borta som är helt kritvit. Alla små stora hundar skäller på lillplutten. Här kan man sitta. Jag har märkt att det blir aldrig någon bra solnedgångar när jag väl åker ner hit. När jag inte är här, då är de här rosa och lila himlarna och allt det här. Varje gång jag åker ner så är det så här, nej, de går i moln. Okej, den blev bättre. Här står jag med vatten upp till fucking knäna. Japp, blöta byxor.
Men det var värt det för det här. Så drar jag sig tillbaka. Men då har jag fått massa fina bilder och videos. Kanske några till innan jag går. Det börjar faktiskt bli riktigt fint nu. Och lyckligtvis så ger de flesta upp när det ser ut så här. För de tror inte det blir bättre. Men det blir ju det. Jag sa ju själv att det blir inte bättre än så här. Men det gör det. Ja. Lite färre man fått idag i alla fall. Men det var värt att vänta på det här. Och så ska fotbollsgrabbarna gå rakt in i min bild. Ja. Och där är jag blöt igen. Alltså de här vågorna kommer liksom. Alltså kolla, folk springer liksom. Och ja, jag har vatten upp till knäna. Men mobilen är trygg och kameran är trygg. Det är bara jag som går lite närmare stranden tror jag nu. För jag vill inte gå och vara så här blöt. Fan. Alltså jag orkar inte. Och så baksuget nu. Och här kommer vattnet igen. Vilket inte blir dyblöt. För att torka. Jag har visst mig själv. Jag gillar det här med att gå på stranden när det är solnedgång. Det är jättefå som liksom stannar kvar efter att solen är bakom molnen. Och de missar ju liksom allt det här. Och det är ju lite trendigt det här med att man ska ta bilder på sig själv liksom. Uppfixad med klänning och som med blixt. Och det här är ju precis den bakgrunden man vill ha.
Jag är inte riktigt där än. Jag tycker fortfarande att jag är för blek. Så ge mig några månader till så blir det jättemycket sådana bilder. Jag ska se om jag kan försöka få tag på någon så kan jag tänka stå modell för det. Sånt tycker jag är bara kul. Men det, wow. Då kan man se en liten bit av månen också. Se om jag kan zooma över den. Jag tänker bara på den lustiga katten i Alice i Underlandet. När han ler sådär och hans tänder blir en måne eller någonting. Eller månen blir han. Jävla gött. Så nu har jag, efter att jag satt och tittade på den här mannen som gjorde majs i typ en halvtimme, 40 minuter. För jag ville titta vad han tar betalt för olika personer. För jag råkade höra att han sa ett pris och jag blev lite chockad. För att när jag var där åt för typ 3-4 veckor sedan så fick jag betala 50k för en majs. Och jag var lite chockad, jag bara, fan vad dyrt det var. För att det var en kvinna på stranden som sålde dem för 25. Så jag bara, ja, men jag var sugen på den så jag köpte den då. Idag när jag sitter och lyssnar så är det 30 styck istället. Och prutvänligt för övrigt. Och jag bara, så jag, efter att ha suttit där och han typ frågar mig flera gånger om jag ska ha. Och jag säger nej det är lugnt sådär. Då frågar jag hur mycket kostar den och säger han 30. Och då frågar jag, okej, för han står där att man kan köpa hela den majskolven då. Men så har han gjort för många att han har liksom skurit upp den och lagt den i en liten matlåda med såserna istället. Så då frågar jag hur mycket, är det lika dyrt om man vill ha den i en skål? Och han svarar mig inte. Och jag vet inte om han inte hör mig eller om han ignorerar mig. Men han svarar inte. Så han gick och satte sig någonstans. Så jag bara, okej. Så jag gick till mitt favoritställe. Nu ser man inte ut där. Min svarta påse. När jag gick och köpte mitt favoritspett. Ska se om man kan. Jag orkar inte tända lampan så jag gör så här. Så jag har satt på min serie. Och sen har jag köpt sån här spett. Med satebabi. Så jag har beställt 30 stycken. Så det blir min middag. Men nu tog jag inte fram mitt vatten ändå. Jag ställde en vatten någonstans så stod jag inte med den till sängen bara. Det är jättefuktigt här inne nu så jag drog på AC:n på lite svalare också. Min vatten kom inte så långt. Här har vi den. Så jag sätter mig nu och tar kvällen genom att titta på lite Law and Order Special Victims Unit och äta min sattebab. Så vi ses imorgon. Lagi itu makan pasta ya.
var så himla gott. Alltså, perfekt. Så jag har suttit här i 2,5 timmar nu. Jag har sådär mycket kvar. Och jag är inte okej. Alltså, jag skickade till Härnan nyss och bara fuck den här snubben och hit och dit. Alltså jag är emotionell. Jag har suttit alltså så intensivt och läst nu. Och jag har så lite kvar. Och hon bara, jag har väntat på att du ska komma till det här på boken. Och jag bara, det här går inte, jag kan inte läsa. Hon bara, keep going girl. Man bara, Så ja, det här var det sjukaste boken jag har läst någonsin. Jag rekommenderar starkt. Jag är inte okej. Jag är inte okej. Men jag har beställt lite lunch. Och så ska jag sitter här så jag har läst färdigt den här boken. Jag kan ju ändå inte ut i solen idag, så då kan jag lika gärna njuta på ett annat sätt. Så jag har beställt en tuna pokeball. Och så lite vatten till det, för det är starkt. Alltså deras spicy mayo är stark. Så ja, stay tuned. Får vi se om jag gråter nästa vlogg när jag har läst färdigt boken. Fyra och en halv timme senare så är vi i Pepito efter att ha läst min jävla bok. Men man får tydligen inte filma här, så jag stoppar här. Okej, jag filmar lite och så är det så att de säger till så får de säga till. Men det faktum att jag hittar knorr på hyllan med alla smaksättningar och kryddor förvånar mig mycket. Och jag hittade en hel parti med typ jättemycket vegansk typ ost. Jag håller på att spela in en TikTok, så jag har lite smått filmat det medan jag stod och tittade, för det fanns så mycket. Så det blir en rejäl shopping här också. Jag går ju till det andra stället för att det är billigare, men det fanns mer alternativ här. Eller så vet jag bara att jag har inte sett dem på det andra stället. Så det kommer jag absolut titta på nästa gång vi åker dit, för det där var wow, vilket jävla sortiment. Okej, någon i personalen såg mig hålla i kameran och de sa ingenting, så då tänkte jag fortsätter tills de säger till mig. Jag har precis tagit mig, alltså jag tittar ju väldigt mycket nu, för jag försöker att inte storhandla innan jag ska flytta nästa gång, eftersom att jag då inte tänker bo någonstans på ett par veckor. Så är det ju extremt mycket mat som ska stå och bli dålig istället. Men jag hittar liksom den här hyllan med olivoljor, friteringsoljor, kokosolja, och så bara går och tittar här och hittar pad thai-sås och sriracha. Jag bara ja, så pad thai finns där, så då kan jag göra mina egna nudlar någon dag, tänker jag. Sen har de vanliga typiska märken med kikkoman och sådana grejer. Jag bara tittar runt och bara wow. Det finns mycket alternativ här. Jag tror inte att jag har tagit den riktiga tiden och går runt och tittar på Frested. Men det här är ju Pepito. Pepito är ju lite dyrare också. Men jävlar vilket sortiment de hade. Så jag tänker att jag får ta några dagar och bara gå runt i alla de här butikerna och bara titta vad som finns och vad det är för priser på dem och typ skriva en lista på allting jag vill köpa. Det här var verkligen så mycket. Sen har de ju pastasås i mängder. Kolla här har vi Via Emilia. Det här har jag varit och ätit. Men deras egna pasta. Nu har vi såna här färdiga såser. Barilla känner vi igen. Ja, så det finns ju i alla fall alternativ när det kommer till pasta, för inte varenda Barilla-sort. Alla fusilli, tagliatelle, farfalle, allting finns här. Mac and cheese. Oj. Sen har vi här nudlar, massvis med nudlar. Ja, det här kommer vi handla mycket på. Det är ris. Ja. Men vi ska inte ha någon mat idag. Vi ska ha med oss godis. Vi ska ha choklad. Kaffe. Jag har köpt bananer. Kanske någonting att dricka.
fått ut en. Kolla, ser jag hemma och kolla här då. Pepsin. Det här är enda stället jag har sett sedan jag kom till Bali som har Pepsi. Så, det finns fortfarande ingen Pepsi Max. Jag är inte säker på att jag är sugen på något. tänker jag har ju min pulverdricka där hemma. Den är verkligen jättegod. Återigen ett skitbra tips från Evelina. Så att jag har min egen Bali-guru som bara visar mig allt det goda som finns här på Bali. Så det är nice. Ja, jag är på kakhyllan. Ja, jag har mens. Don't judge me. Jag hittade de här. Och det fanns bara 2 kvar så jag tar båda. Jag har inte lyckats hitta så mycket alternativ förutom en typ av kaka som Ebbe visade mig. Den ser ut sådär. Så den kanske är jättegod, men den känns väldigt oappealing för mig just nu. För jag vill ju ha choklad, fake choklad. Så det ska vi också köpa. Så det... Ja, sen är det chips. Men jag är inte så sugen på chips. Men maräng kanske jag är sugen på. Här fanns det mer. Och det här är ju farligt. Alltså här är kakor. I alla dess olika sorter. Men alltså, det är gott. Det här är farligt att gå runt när man är sugen på precis allt. Och ännu värre nu när klockan är 4. Jag tror att jag köper med middag härifrån också. För de hade typ så här hela kycklingar klara. Liksom jag tyckte, funkar ju bra. Fan, får vi se vad det blir för kul härifrån. Så här är kakan som hon rekommenderar. Och bredvid så står det en till. Plant-based. Så självklart så tog jag en också. Så nu har jag snacks så det räcker bäver till den med. Så nu vet jag inte om jag kommer ta någon choklad. Men det kommer jag troligtvis göra. För jag kommer ju ligga i ägaren i typ 3 dagar. Men toalettpapper behöver vi. Så det tar vi härnäst. Jag hittade precis en hel hylla med vegansk choklad. Oh my god. Jag är lycklig. Jag är väldigt lycklig. Cookies and cream. Och caramel crunch it is. Ja. Jag hittade precis allt nyttiga snackset. Med torkad frukt i olika sorter. Och granola i mängder. Men jag har redan alltså packat fullt så det blir ingenting mer. Det här kommer bli dyrt då. Det här är jobbigt. Mina favoriter. Nej, alltså den här butiken blir bara större och större ju mer man går. Så jag går och betalar nu så åker vi hem. Jag är hemma från min Pepito-shopping. Toalettpapper. 10-pack. Det var väl det tråkigaste jag behövde köpa. Sen har jag bara köpt massa kul. Alltså jag har unnat mig. Vi börjar med maräng. Har jag mens så har jag mens. Kakor. Veganska typ choklad och mandelkakor. Min veganska cream cheese till att göra pastarätter i. Den här var riktigt bra. 2 choklad. Den ena cookies and cream, den andra caramel crunch. Bananer. Till min frukost. Jag köpte inte så många för de blir dåliga fort. Sen köpte jag ju refillen till det här men inte själva starten. Så jag köpte den nu också. Och sen min middag. I form av kyckling, barbecue och
potatis. Så gärna är det både och i, vandrar det bara kycklingar. De var så stora så. Ja, och allt det här, vilket inte alls var mycket nu när man tänker på det. Det är liksom bananer, toalettpapper, 2 choklad, en maräng, en kaka, vegan och sen där. 8-9 grejer, det kostar med 300 någonting kronor. Men det är ju liksom när man köper sånt här, för de här kostade 85 000 indonesiska rupiah styck. Så det är minst 50 spänn styck, så bara här är liksom 100 spänn. Men de har ju vegansk choklad, så det är klart jag måste ha vegansk choklad. Så jag ska packa undan allt det här, sen ska jag städa lite grann, för mitt hem är lite nasty. Och klockan är 4:15, så om mitt poddavsnitt ska vara uppe till klockan 12 svensk tid, så måste jag börja typ nu. Så jag måste packa in fort och få fan städa efteråt, så jag måste få iväg det här. Det här ljuset ser väldigt blond och väldigt brun ut, gillar vi. Men ja, som sagt, jag har en hel del att städa. Och här inne är det kaos. Jag tänkte att ljuset ska lukta lite gott. Men ja, det är jag som sätter igång nu. Tack för att ni har kollat på den här veckan, så ses vi i nästa veckas avsnitt. Bye!